tillbaka. Hej, här har ni våra chaufförer här. Välkommen. Bra vara. Ja, det planet är ju uppe till och med. Ja. Nu hör ni Sofia här. Masterarbete. Nej, men på riktigt. Vi sitter ju här på Arlanda och ska snart på kant till Dubai. Lagom taggade. Så vi hörs av. Vi hörs av. Vi kan väl börja med att säga så. Nu är vi på planet och har lyft precis. Ja, det var ju väldigt bra. Vi har sett solen för första gången på... Men väldigt stabilt, väldigt, väldigt stort plan. Så ja, det har vi inte mer att ta. Vi är nöjda, vi ska köra massa filmmaraton här nu så att vi klarar oss. Och sen ska vi äta lite.